Paul Jannik heter jag, också från Sverige, och kommer att presentera två projektinitiativ i rad. Det första handlar om hur vi kan öka användandet av rostfria stål i infrastruktur, eller inom infrastruktur. Och anledningen till att vi vill göra det här är för att det finns såklart väldigt mycket underhållskostnader kopplat till vår infrastruktur i Sverige. Målning, rostskyddsbehandling och så vidare. Och det rostfria stålet är använt till en väldigt liten del. Det finns bara en handfull broar till exempel i Sverige som är byggda till, helt eller till viss del av rostfritt stål. Och det finns kanske uppåt 2000 broar totalt sett i vårt vägnät. Så det vi vill göra här det är att titta på vad finns det för potential för att införa det rostfria stålet och vad finns det för hinder. Både kostnadsmässigt men också med hjälp av LCA. Liksom förstå att det faktiskt kan vara en fördel i vissa fall att välja ett dyrare material i början för att ta in det på de stora underhållskostnaderna över livstängden på den här strukturen. När man har kommit fram till själva business caset att ja, om det kan vara lönsamt att föra in det rostfria stålet så finns det också andra eventuella problem med det här. Alltså hur ska vi kunna producera broarna eller byggnaderna i rostfritt stål? Svetsning till exempel. Det är en helt annan sak att svetsa det rostfria som att svetsa traditionellt kolstål. Så att där krävs också någon typ av utbildning. Så att det är det här vi vill titta på i detta projektet. Och vi har hittills intressenter från både materialtillverkare, tillsatsmaterialtillverkare, byggnadssektorn, Trafikverket och även forskningsutförare.